God morgon. God morgon, god morgon Louise. Välkommen till Polsporbaden. Tack snälla. Nu ska du få testa på spa på Helsingborgsvis. Spännande. Här har jag lite grejer som du kommer behöva. Ja. Badskor, en handduk och en hammamhandduk. Ja, okej. Okay. En styck bastumussa. Okej, okay, vad är som det? Som du använder det? När du går in i bastun för att behålla kylan så att du inte upplever att du blir för varm i huvudet. Aha. Mm. Och en styck saltskrubb för att skrubba rent dig och öppna lite porer och sånt. Innan. Lyxigt. Tack så mycket. Varsågod. När man gör spa på Helsingborgsvis ska man doppa sig 3 gånger. De säger att första gången, då försvinner skiten från kroppen. Andra gången så rinner bekymren av. Och tredje gången så bygger jag upp någonting nytt. Det känns som att jag får en total adrenalinkick av att gå ner i vattnet för det är så sinnessjukt kallt. Men när jag kommer upp ur vattnet igen så är det som att den känslan bara är borta direkt. För helt plötsligt känns det hur nice som helst att stå och sola på terrassen här i typ 10 graders värme, helt naken. Det är lite sjukt. Man kan inte dölja sig bakom några kläder eller någon stil eller sådana där yttre attiraljer, utan det är bara kroppen så som den är. Och jag tror att det är nyttigt att se andra nakna människor just för att man kan få en ganska komplicerad relation till sin egen kropp om man bara har sig själv att jämföra med. Och jag känner verkligen hur jag renar kroppen på all skit.